välkomna hit. Det är jag som är Kia och det här är min kanal här på YouTube där jag pratar om stickning, spinning och annat hantverk som jag provar på. På övriga sociala medier så hittar du mig som kiasbod_podcast på Instagram, på Ravelry, och jag har också en hemsida, kiasbod.se. Där finns det en liten webbshop där jag säljer fina garner ifrån Stenkyrka Ullspinneri på Gotland. Och jag har också lite annat smått och gott, lite sländor och lite mysiga saker som man kan vilja ha. Välkomna över och kika på den. Jag finns också på Patreon och på Ko-fi om det är någon som skulle vilja stötta mitt arbete med den här kanalen. Så finns det länkar här under till det. Jag kommer också lägga upp länkar till det jag pratar om idag. Om det finns någonting att länka till så kommer jag länka till det på min hemsida då, där jag lägger upp filmerna. Så, mycket har hänt sen sist och imorgon är det midsommarafton, hörni. Så himla mysigt. Och tiden har gått så fort. Jag vet att jag berättade det, eller jag pratade lite om det i den engelska podden förra gången jag spelade in, att det snart vänder. Och nu har det ju vänt. Den 21 var ju den sista ljusa dagen. Det var ju då det var liksom det här sommarsolståndet och nu går vi mot mörkare tider. Och det känns inte riktigt som sommaren har börjat ännu. Så det är lite deprimerande att tänka på det. Men vi ska inte fokusera på det, utan vi ska tänka på att vi har en härlig sommar framför oss här och försöka njuta av det. Jag är i min semester så att jag har ledig tid och njuter av allt jag kan. Det har varit lite stressande här fram tills häromdagen. Jag jobbade till på lördagen och medan jag jobbade mitt sista arbetspass så fick jag litet besök som stannade till på tisdag, och det har varit intensiva och jätteroliga dagar, men jag kommer prata lite mer om det längre fram. För er som har valt att stötta mig på Patreon så har jag ju äntligen fått den här boken nu, den engelska varianten utav hönsestrickboken. Den heter Alternit. Och när den kom då och när allting lugnade ner sig lite grann här hemma igen, så satte jag mig ner och drog den personen som skulle få den här lilla gåvan utav mig. Så att det har gått ut nu och det blev en kvinna ifrån Tyskland som fick den här Alternit-boken, hönsestrick utav Anna Bauer. Så nu hoppas vi att det blir till glädje ute i världen med lite hönsestrick också. Jag funderar på till hösten om man skulle kört lite hönsestrick nittelång kanske, att det hade varit lite roligt, och då behöver man inte alls vara bunden till Anna Bauers böcker. Många har ju de här böckerna, men att om man vill plocka diagram och så på Pinterest så hade ju det gått jättebra också. Är ni sugna på lite hönsestrick nittelång framåt hösten här, så skriv gärna i kommentarerna om ni vill vara med på det, för då kör vi tycker jag. Jag vill själv dyka ner i de här böckerna och försöka göra någonting roligt. Så det är jag verkligen med på om det är flera som är intresserade. Så att det ligger nu ute till för Patreon. Någonting annat som också har hänt här i söndags så var stick- och spinnträff i Örby. Då passade jag på att filma lite granna. Och det filmklippet ligger också uppe för mina Patreons just nu. Så att det är också en liten extra bonus för de som är Patreon till mig. Jag har också passat på att planera för nästa gåva som jag tänker ska gå till Patreon. Jag tittade in hos Emma på Garnbyrån och fick köpt två stycken utav hennes regnbågskit. Eller jag köpte det ena och då sa Emma så här att nej men Kia, det kan du ta. Nej, så då köper jag ett, och om du vill bjuda på ett så blir jag ju glad naturligtvis. Så att två stycken såna här regnbågskit, och det är 175 gram i varje sån här lite bläckfisk kan man väl säga att det är. Så att det kommer att gå ut efter sommaren i augusti, slutet på augusti någon gång där efter sommaren. Oj, nu flög det in en fågel här. Ja, den flög ut igen. Efter sommaren i augusti så kommer jag att dra två stycken som kommer att vinna varsitt sånt här
fint regnbågskit. Och det här är ullfiber att spinna. Och jag kommer att göra så att jag lägger upp en bild på de här på Patreon. Och om man vill vara med, för alla är ju inte intresserade av att vinna ull naturligtvis. Vill man vara med på och vinna det, så får man kommentera under det inlägget som jag kommer att göra. Och länk till min Patreon, det finns alltid under de här videorna. Så för er som är Patreon också, om ni tycker att det är besvärligt att ta er över till Patreon, så klicka, det finns alltid en länk under min video att ta er direkt dit till min sida. Men två såna här kommer att gå ut i mitten på augusti någon gång då. Så är du sugen på att bli Patreon och vara med och få någon liten gåva ibland så här, så får du hoppa över dit och välja en nivå. Man kan välja olika. Oj, nu kommer Nemo. Ja. Han tycker att det är väldigt roligt när jag har läppstift. Han tycker det luktar så gott. Ja, har Matte läppstift nu. Mm. Ja, Nemo önskar glad midsommar också. Men om du vill vara med i min Patreon och ha möjlighet att få dina händer på ett av de kitterna där, så får du följa länken här under. Nu såg ni bilderna på min nya sjal som jag faktiskt har lyckats att göra färdig sen sist. Och jag måste säga att jag är så himla nöjd med det här. Alltså jag skrev på Instagram att det är det vackraste jag har gjort. Och det måste jag ändå säga att det är det. Om man tänker på den här 300 grams ullhjulet som jag valde att spinna som en gradient. Och hur jag sedan letade upp det perfekta projektet. Och hur nyanserna liksom ändrar sig hela tiden. Och det som jag tyckte blev extra fint, det var ju att i och med att färgerna skiftar hela tiden i tråden. Och sen att man stickar de här små kortvärvena lite grann emellan löverna så här. Så ändrar sig ju liksom färgskiftningarna i det här också. Jag började ju med att sticka de här handledsvärmarna. Och jag kan för mitt liv inte just nu komma på vad de hette, men jag kommer att länka bland länkarna till handledsvärmarna och till denna sjalen. Och när jag hade provat på det här små handledsvärmarna, så tyckte jag att det var så vansinnigt roligt, så att jag ville ju prova på och sticka en hel sjal då. Så att jag köpte ett mönster som heter Ramson. Och jag tror sist som jag spelade in att jag var lite, hade fastnat lite och var lite fundersam. Men det blev faktiskt då att jag nästan kunde sticka mönstret en gång till. Hon har beskrivit en ordning där. Och jag följde den till punkt och pricka. Och när jag kom då fram till, när hennes mönsterbeskrivning tog slut, då stannade det av och jag var lite besviken och det var lite sådär, jag stannade upp i processen. Men sen bestämde jag mig för att jag börjar bara om från början på diagrammerna och så kör jag det här en gång till. Och det vart så att ett löv, jag tror det var det sista, ja, det var det sista diagrammet där, det var ett löv, två knoppar och ett löv. Och det sista lövet hade jag inte då garn till längre, för att det blåa tog slut. Ni ser att jag fick randa sista här med ett varv orange och ett varv blå. Så att då tog det blåa slut och då var det ju ingen idé att göra det här sista lövet heller, för då hade jag inte haft något blått att liksom avsluta sjalen med. Så att jag bestämde mig för att det blir bra. Det var okej. Jag gjorde några kortvarv av något slag som jag tänkte att för att kompensera så att det skulle bli någon rak avslutning. Men även om jag suttit och stickat hela den här långa sjalen, så har jag inte riktigt liksom förstått det här med hur hon kompenserar upp de här knopparna med de här kortvarverna. Det är lättare när man tittar på diagrammet än vad det är när man tittar på texten att förstå vad man håller på med. Men jag tyckte det var, för mig har det varit lättare att läsa texten ändå. Men när jag tittar på diagrammet så förstår jag kortvarven, jag förstår tekniken liksom. Men super nöjd med min sjal och ett riktigt mästerverk.
nästan så att man skulle vilja ha den på väggen, måste jag säga, för att det är så himla vackert med de här färgskiftningarna och kortvarven, och det skiftar ju då både i det blåa bottenfärgen och även i det orangea liksom, skiftar ju också. Och det är ju någon orangegrön och här blir det mer orange då, och sen går det över och börjar bli något lite liksom mörrigare orange igen då. Superläckert. Och sen avslutade jag ju då och tog det sista utav det orangea som jag hade och gjorde 4 tassels med. Så det vart ju jättefint. Nej, jag är jättenöjd. Varenda litet gram utav det här som jag spann upp är använt i den här sjalen, så det känns jättebra. Så 300 gram litet kit här har jag. Jättefint. Jag är väldigt, väldigt glad för den här och sugen på att ge mig på ett nytt utav hennes de här sjalprojekterna. Och jag har fått en gåva och det är den här Aeria, och tänkte väl att jag skulle börja på den nästa kanske. Vi får se. Jag är faktiskt inte riktigt där nu. Jag har lite andra projekt som jag ska jobba med nu. Men jag är absolut inte färdig med det här knoppandet, för att jag tyckte det var väldigt, väldigt roligt ändå att hålla på med det här. Det blev någonting annat än att bara sticka rätt stickning eller så. Det är ingen avkopplande stickning. Det är absolut inte någon, känner jag i alla fall, någonting som man liksom tar med sig på stickcaféet kanske, eller sitter med. För du måste hänga med hela tiden i vad du håller på med de här kortvarverna och så. Så att jag rekommenderar en sån här hemmastickning. Man kan sitta. Men jag blir rätt fin tycker jag själv när jag har mitt hela kit här. Men det är lite för varmt nu för de här stora ullkitterna. Men det är mitt första färdiga projekt, är den här sjalen. Och designer är Linnea Ornstein till det här. Jag har inte på mig det här. Tänker att ni är nere och snorklar på havets botten och det vart lite rörigt i huvudet. Tänker att ni är nere och snorklar på havets botten och det växer liksom växter och blad nere där och snirklar sig och hur det skiftar liksom havet i färger och det skulle vara kungsfiskare, men jag måste säga att det känns mera som någonting från havets djup. Väldigt, väldigt nöjd med den faktiskt. Jätteroligt att den blev klar. Så det var mitt första färdiga projekt. 260 gram vägde den och de vägde 35 gram. Så att jag landade med 5 gram som jag försnillade någonstans i spinnprocessen. Men jättehärligt, jättehärligt. Mitt nästa projekt. Nu ska vi se vilken ände jag ska börja här. December 2020 så påbörjade jag en scarf. Fettlar scarf heter den. Och det är en design utav Marie Wallin. Den ser ut så. Och jag plockade fram alla mina... Inte alla, men jag plockade fram mina Jameson och Smith-garner och jag plockade ut en liten trälåda med färger som jag tänkte att det här blir jättebra om jag kan använda upp det här i den här sjalen. Och påbörjade det här och det var rätt så sådär, ja, det var rätt kul i början. Men jag hade stickat igenom det här diagrammet. Ni ska få se på det här diagrammet. Jag ska bara visa er lite snabbt. Men det var verkligen inget lätt diagram. Ni ser att det är väldigt, väldigt blottrigt. Det var inget repetitivt. Ingenting som jag kunde liksom känna att åh vad skönt. Nu är det här 1, 3, 1, 3, 1, 3. Eller sådär du vet. Som det kan liksom vara enkelt och repetitivt. Det var väldigt komplicerade diagram. Och nu för några månader sedan så köpte jag ju den här boken då. Fair Isle Stickning. Och det är en svensk författare. Carina Olsson, hon har inspirerats ifrån Gotland väldigt mycket. Och i den lilla boken så såg jag de här projektväskorna. Och då tänkte jag att jag har ju nästan gjort en sån här projektväska färdig som bara ligger
i min, den här lådan då. För att jag hade kommit igenom det här diagrammet en gång. Och då hade jag ju kommit en liten bit på den här sjalen. Och så tänkte jag att nu tar jag fram det där och sen avslutar jag det. Och sen får det bli en projektväska. Men min är något smalare än vad hennes är i boken. Så att jag tyckte det såg lite fånigt ut med en dragkedja. Det hade blivit lite konstigt. Den har inte riktigt den bredden som den i boken har. Den var mer långsmal på det här hållet då. Så jag bestämde mig för att sticka det här bruna här. Jag gjorde hål, bara såna här yarn over och sticka två tillsammans och så omslag. Så att jag fick ut två hål på varje sida här. Sen stickade jag lite extra som jag kunde ett varv avigt och så stickade jag liksom rätstickning på insidan som jag kunde vika ner. Sedan har jag sytt mig en påse. Om jag vänder ut och in på den här nu då, så får ni se den ifrån insidan istället. Så tog jag brunt linnetyg och sydde en innerpåse med en ficka här. Så nu har jag mig en liten projektpåse här som jag tänkte att det här blir en jättebra påse att ha till typ sockstickning eller så när man har ett litet projekt. Jag har redan packat med ett garnnystan och med stickor, strumpstickor. Så att det här är mitt då, jag vet inte vad jag ska kalla den här, en fettlarpåse. Fettlarbag kanske. Om ni har förslag på det så får ni jättegärna skriva det här under också. Jag vet inte, det här kanske är en idé. Den här modellen just på stickad påse har jag inte sett. Så om vi nu ska göra en hönsestrick till hösten så skulle man ju kunna göra en liten hönsestickpåse. För det kan man ju välja då hur bred man vill göra den och hur lång man vill göra den. Och det är ju väldigt enkelt. Nu tog jag bara vanlig sån här gjutesnöre. Man kan ju ta vad som helst, skosnören eller om man stickar sig en i-kord eller det väljer man ju helt själv. Men sen just bara att man gör den här lilla nedkanten. Först hade jag tänkt att jag skulle sticka den inne påse, men det tar rätt så mycket i volym så att då får man ha en större påse om man vill liksom sticka en inne påse. Men det är ju någonting att göra kanske i hönsestrick till hösten, en sån här projektpåse. Vi får se. Det här är ju då ett mönster som jag har hittat på själva väskan eftersom jag tröttnade på den här skarfen. Jag tror att Mrs. Wallgren, hon kämpade sig igenom hela den här skarfen. Min blev bara en repetition och sedan blev det en påse utav den. Men nu anser jag den vara ett färdigt projekt. Och skulle jag få för mig och lust att sticka i-kordsnören istället så kan jag ju absolut göra det. Men ja, färdig projektpåse, nöjd med den. Jätteroligt att det där äntligen blev någonting. Och när det har legat ett pågående projekt i 1,5 år på Ravelry, då är det verkligen, verkligen dags att det liksom blir av. Skönt att bli av med den också. Jag har varit jätteduktig det här året måste jag säga att plocka fram mina pågående projekt och liksom bestämma mig för repa eller sticka färdigt. Och även om det inte blir det man har tänkt sig från första början så fattar man ändå någon slags beslut och gör någonting utav det och så kan det bli klart sen. Så att det var mina färdiga projekt för idag. Mina pågående projekt här, eller mitt pågående, nej jag har faktiskt ett par pågående projekt som jag har lagt upp. Jag har ett som jag håller på med utav mina lite, som ni såg förra gången. Jag kan meddela er att förra podden då var jag ju färdig med den här vackra gula bladtröjan i mitt handspunna garn. Med ja, det här vackra oket och så. Och jag sa att armarna blev något lite långa men att det var okej. När ullen hade liksom torkat klart och då hade den krympt upp till en perfekt längd. Så att när den är blöt så är det ju en, då växer ju hela tröjan. Men allt eftersom det här ullen torkade och jag lägger aldrig på blockning och drar. Utan jag blöter och sen liksom hänger jag det så att ni såg ju jag hade den på en pinne. Hängandes. Så att det får liksom torka ihop sig och röra sig ullen. Och den krympte faktiskt tillbaka till en bra längd på min arm. Så det är jag tacksam för.
Så där får ni lite rapport om det där färdiga projektet nu, att det blev lyckat i slutändan. Någonting annat som jag höll på med och sticka på förra podden, så var det ju den här Indigo-historien, och ni hörde ju hela historien om Indigo där och hur jag hade liksom, ja, hur det ena ledde till det andra hela tiden. Och jag fick en intressant kommentar häromdagen, för jag sa ju till er att jag hade lyssnat på hans Sashiko, mannen där, att han sa att myggorna inte gillade indigo. Och då skrev hon en kommentar här att förr i tiden målade man dörrarna blå här i Sverige för att flugorna tyckte inte om den blåa färgen. Och då var det lite så här, ha, var det den blåa färgen eller var det doften utav indigo? Jag vet inte. Är det någon som vet en liksom, någon mer fakta om det här, så är jag jätteintresserad av att höra vad det är som stämmer. Om det är färgen eller om det är doften av indigo eller vad. Men det var ju intressant att de här blåa vackra dörrarna som vi har lite längre upp i Sverige, mycket utav här, att det var för att hålla flugorna från att flyga in i huset. Ny information fick vi lära oss, så det är roligt. Men som ni ser så har jag inte stickat sådär jättemycket på den här. Jag hade nog kommit precis förbi första den här turkosa randen, om det blir en till. Och jag tror kanske att det blir en till. Jag har inte riktigt bestämt mig nu. Eventuellt så plockar jag upp och gör ärmarna först. Och sen fattar jag beslut om längden på tröjan och hur det kommer att bli och så. Beroende på vad jag har för garn kvar när ärmarna är stickade. Men så långt kommer den. Min lilla indigotröja. Det är ingen brådska med den. Jag har den som en sån här stickning där man inte behöver tänka på vad man gör. För det här var väldigt lätt stickning. Det är ju ett mönster som jag själv hittar på allt eftersom jag stickar den. Och jag blandar där bomull och två olika sorts ull i den här. Så att den får både lite olika texturer och kvaliteter på materialet där. Så det blir lite spännande tycker jag. Någonting annat som jag har lagt upp alldeles nyligen. Jag har ju haft lite besök här, och på lördagskvällen så dök Marie från Hemstickat podcast upp, Fiberdrama på Instagram, och hälsade på mig här. Och det var för att, dels var det för den här stick- och spinnträffen som var på söndagen, och sen hade jag ju en vävstol som jag ville ha lite hjälp med och montera ihop, och hon var ju jätteglad att få hjälpa till, så det var ju väldigt, väldigt tacksamt. Och sen gjorde vi också lite shoppingrunda naturligtvis runt om. Vi gjorde lite små nålstick på lite butiker som var lite sådär lite extra som vi ville se. Och det första som vi gjorde när vi hade monterat upp den här vävstolen på måndagen var det, ja. Och det tog ju bara 2 timmar. Det var ju helt otroligt att det gick så fort. Vi hade avsatt hela måndagen till detta. Men det tog 2 timmar och då stressade vi inte. Och sen var det liksom färdigt. Så då käkade vi lite lunch och sedan åkte vi till Garnglädje här borta i Sätila. Och hon har ju fått in ett garn som heter Yarnwick. Och det här har jag sett att hon har gjort reklam för på sin Instagram-sida. Men ja, hur det har blivit så har jag inte kommit iväg den där stackars milen till den här lilla butiken. Jag jobbar ju alldeles nära det här också, så att det är bara fånigt. Men nu kom jag dit i alla fall och köpte på mig utav det här. Och det är Blenda Gotland heter den. Och det är 50% Gotland, 50% Merino. Och den är jättemjuk och härlig. I en underbar olivgulgrön. Jag tyckte att den här var gul och Marie sa att den var lite mer åt det gröna. Och lite gulgrön kan vi väl säga då. Så jag köpte 5 såna här härvor för att jag ville sticka mig en stor härlig sjal i den här härliga färgen. Och bestämde mig efter mycket om och men. Jag letade efter massa sjalar. När jag är på Ravelry så brukar jag liksom bara spara ner sjalar när jag hittar. Dels kan det vara gratismönster eller spara i favoriter. Så jag hade lite att syssla med här på kvällen. Det var det jag gjorde. Om ni såg Maries händelse när jag satt när det haglade här ute och det var alldeles galet väder. Så satt jag och scrollade på min iPad och såg väldigt fokuserad ut. Då letade jag efter mönster som jag skulle sticka en sjal utav i det här. Men jag har landat i en sjal som jag köpte ett mönster
många, många år sedan, när det kom, eller många, många år sedan, 3 eller 4 år sedan var det väl i alla fall, så släppte Fibertales en sjal som hette Hyldebergsjal. Och det var ungefär samtidigt som Camerbornia släppte sin tillsammansjal. Och den börjar likadant som tillsammansjalen med en trekant som är med bubblor. Och sedan avslutas det med en flätkant och tassels. Helt oemotståndlig måste jag säga. Så att efter mycket tittande och letande efter mönster så var jag glad att jag hittade den här som jag hade köpt mönstret till direkt och aldrig kommit till skott och fått till att sticka. Så jag har precis bara lagt upp och det är små mini popcorn kallar de dem. Det är inga komplicerande, du behöver inte hålla på och vända på alltihopa utan väldigt, väldigt enkelt beskriver hon det i den här. Så det blir bara små, små, liksom intressanta små saker som händer i kroppen. Det vackra tycker jag sedan är ju liksom den här stora flat-grejen som ligger på slutet. Jag kan lägga in en bild på när hon har på sig den här så ni får se hur den här vackra ser ut. Jag vill minnas när den här sjalen kom ut och det garnet som hon använde sig utav för att designa den här sjalen, det var från John Arbon och de slutade tillverka det garnet strax efter att den här sjalen blev släppt, så att det var lite sådär att och vad ska man då sticka i? Det stämmer ju inte riktigt överens med det garnet, det jag har valt, men jag valde att gå upp till storlek 4 mm på stickor istället för 3,5. För jag har en tendens, tror jag, att sticka något kanske lite för hårt när man stickar sjal. För de ska ju gärna bli lite sådär lösa och härliga i kvaliteten. Så att hellre att jag går upp då och att det blir lite lösare än att det blir alldeles kompakt och tråkigt. För att en sjal ska inte vara kompakt och tråkigt, tycker jag. Det köpte jag då, jag tror jag köpte 5 härvor. Jag har 1000 meter i alla fall utav det garnet. Och jag köpte också isager sockgarn. Det är ju någonting, jag vet nu kanske jag säger för mycket, men det är någonting nytt för mig i alla fall att isager har ett sockgarn också. Så jag valde att köpa mig ett litet nystan utav sockgarnet och har då redan packat det i min lilla Fair Isle-påse här som jag ska lägga upp till ett par sockor. Jag har inte bestämt mig ännu. Marie var ju här som sagt och hon har ju något sånt här grundrecept som hon alltid stickar sockor i det här, ett randigt, hon gör alltid samma sockor, längre på hösten och vintern och lite kortare på våren och sommaren, så att jag funderar på om man bara skulle kanske lagt till en färg i det här och gjort en liten randig socka. Så vi får se. Det är inte riktigt klart ännu vad jag ska göra utav det. Jag håller också på att sticka på en teststickning som har tagit lite tid här i bakgrunden. Jag kan ju tala om att jag stickar en rostfärgad plötelopi och mohair kofta. Kommer att bli jättemysig att ha sen framåt hösten här. Det här är någonting som kommer att finnas med i det här Knitting Society. Där kommer ju ett gratismönster. Om du prenumererar i det här Knitting Society så släpps det ett gratismönster varje månad för prenumeranter där. Och det här mönstret som jag teststickar nu, det kommer att vara oktobermönstret, tror jag. Om inte jag säger för mycket nu. Men mer om detta fram igenom. Men det är någonting som pågår lite i kulisserna i alla fall också då. Så, vad mer? Nu ska vi se. Vårt nästa stopp, efter vi hade varit på Garnglädje, så tog vi oss till Kasthall i Kinna. Och där fick vi shoppat lite roliga saker. Dels har ju då Marie hjälpt mig att sätta upp den här vävstolen. Nu vet inte jag om jag kommer väva utav det här eller om jag kommer och virka eller sticka eller någonting. Men på Kasthall säljer de såna här cigarrer typ. Det är ju egentligen inga cigarrer utan det är ju spolar som man sätter på skytten när man ska väva. På Kasthall där så ligger det en sån här jättespole som de använder till sina maskiner med en sån här påvisar. Men de säljer alltså såna här roliga. De jag köpte här nu, det är 5 trådar. 5 trådar som är
sammanlindade, eller vad man ska säga. Så att när man väver sen då så kommer det att bygga rätt så fort. Och det är lite olika färger. Och det är också olika kvaliteter. Det är både ull och lin i de här trådarna blandat. Jag köpte lite olika. Jag tror faktiskt att jag köpte sex olika färger köpte jag till det här. Nu kommer jag inte ihåg, för Marie hon köpte också, och hon frågade ju efter hur mycket såna här det behövdes till en kvadratmeter när man skulle väva, och då var det 2,8 kilo om inte jag minns fel. Jag vet inte hur mycket mitt vägde här, men man får ju så för planera med någon annan slags bottenfärg också, så att man blandar upp det här med någonting. Men jag tänker liksom att det var rätt kul att ha som inspiration. Det är lite färg, olika typer. Här är ju då brun och silver, vilket är en intressant kombination tycker jag. Här är det lite mer åt det här grello, grå och gul hållet. Här var det grön och lite silver då. Och silvret här, det är ju linet som blir så fint. Det var en som gick lite åt det turkosaktiga. Hoppas att ni ser färgerna här också. Här var också den turkosa tråden, men i en annan blandning då. Och sen köpte jag en som var lite ljusare också för att blanda upp lite, så det ska bli en liten ljusare, ett litet lyft i själva mattan då. Så de här sex färgkombinationerna köpte jag på såna här cigarrer. Sedan hittade jag också en kon, naturligtvis en kon, en guldkon. Så får vi se om det kan bli någon sommartopp eller någon sommarkofta eller något sånt här. Det är rätt härligt. Man tror inte det räcker till så mycket där, men det gör faktiskt det. Det går inte så mycket till en kofta. Och när jag håller den här konen så väger ju inte en kofta så här mycket. Jag kommer inte ihåg hur mycket det här var på den här konen. Men det är rätt mycket, det räcker till en del. Så lite guldkofta och så alla dessa vackra då cigarrer köpte jag på Kasthall. Jag kan ju tala om för er att Kasthall håller öppet klockan 10 till klockan 17 måndag till fredag hela sommaren. Om ni är ute på en liten turné i sommar så kan ni passa på att hoppa in där om ni vill kika på de här grejerna. Och man betalar ju kilopris på det här. Det är ju inga, alltså det handlar inte om många, så jättemånga kronor. Undrar om jag betalade, jag kommer inte ihåg, om jag betalade 300-400 kronor för det där som jag har visat er här nu. Så det är inte sådär vansinnigt mycket ändå för en hel kon och så, såna här stora sexorna, stora cigarrer. Så det var Kasthall i alla fall. Och sen var vi nöjda med den dagen. Och det var den kvällen sen när vi kom hem och satt stickade på altanen här som det haglade. Först åskade det och regnade och solade och haglade. Vilken konstig dag. Det var alldeles galet, sådär varmt och kvalmigt på dagen, och sen brakade loss, och jag tror att temperaturen gick ner 10 grader under den här hagelskuren. Vi la ju in en liten filmklipp på Instagram, men jag kan lägga in den sen på slutet där när ni får höra. Vi har ju ett sånt här kanalplasttak på våran altan, och jädra, det smattrade, så vi kunde inte prata med varandra fast vi satt alldeles jämte, för det bara dånade. Ja, det var lite tokigt. Och sen var det ju tisdag och då skulle Maria åka hem, och då hade vi bestämt oss för att vi gör ett besök hos Emma på barnbyrån först. Och då köpte jag ju de där regnbågskitterna som jag ska ge till mina patrons. Och sen köpte jag 2 stycken såna här härliga färgglada ullhjul som jag ska spinna själv, har jag ju tänkt någon gång. Det är ju Tordeflis nu också, 1 juli börjar det, och sen är det väl 3 veckor framåt i juli då. Jag vet inte om jag kommer att spinna mer än vad jag brukar, men det är klart att jag kommer att spinna. Och jag är inte med i någon grupp eller så med Tordeflis, men man kan ju ha det lite i åtanke. Vackra ullhjul i alla fall fick jag köpt på mig hos Emma. Sen åkte vi till skroten, och där köpte jag ingenting. Eller jag gjorde jag. Jag köpte en sån här mönsterpapper som är nästan som lite filtmaterial, så det går inte sönder och det går att vika utan att det liksom blir
skarvar och så. Man kan rita av mönster man köper där det ligger massa storlekar på samma papper. Så att det köpte jag där. Men Marie, hon köpte ju, ja, jag vet inte hur mycket tyg. Men det får ni säkert se i Hemstickat podcast. Längre fram, allting hon köpte. Sen skulle vi hoppa in på Kinnagarn för att hon letade efter någon speciell färg på Allafast Loopy. Och det blev ju mer än Allafast Loopy för henne naturligtvis. Men det, ni får titta på Hemstickat nästa episod så får ni se vad hon inhandlade. Själv klarade jag mig faktiskt från att handla på Kinnagarn. Sen avslutade vi med en lunch på en grekisk restaurang i Kinna innan hon åkte hem igen då, uppåt Örebro. Så det har varit fantastiskt härliga dagar att ha Marie här, verkligen. Och vi har både liksom, det har varit intensiva dagar men vi har också kunnat ta det lugnt tillsammans och bara sitta och sticka och prata. Och så jättemysigt har det varit. Det sista som jag tänkte visa er... Det är, vad har jag nu den? Den har jag. Bakom ryggen har jag den. Den var lite blöt nämligen. Det är att jag har spunnit färdigt det hjulet som jag tror att jag höll på med det här sist. Och det här har jag ju spunnit som en gradient nu. Det var ett ullhjul, eller en ullfläta som jag köpte ifrån på förra spinn och stick och spinnträffen utav Skovmosse by Hand. De ligger i Skåne och färgar mycket ull. Håller på med tovning. Ja, det var ju blått och vinrött och grönt här i en härlig kombo. Ska se om jag kan få fram det på något sätt så ni ser. Där har ni. Så nu har jag spunnit det som en gradient då. Och en gradient när du får din fläta, en lång lång fläta som skiftar från en färg till en annan. Då delar du den på mitten. Och sen spinner du två likadana spolar som du sedan tvinnar tillsammans till en lång gradient. Och i slutänden så ska det ju gärna gå jämnt upp då, men det gjorde det inte för mig. Så att jag har ju spunnit en grön tråd som påminner lite om den här för inte så länge sedan. Så att jag tog faktiskt bara det jag hade kvar från den och tvinnade ihop med den här på slutet. Så det, jag fick skarva lite, men det går bra. Det här var Blue-Faced Lester och Tencel, en blandning, och 215 gram. Och jag har inte räknat ännu hur många trådar det här är. Det är ju så man räknar ut hur många meter man har fått ut på en sån här fläta man har spunnit. Då har jag en Niddy Noddy, och det har ni sett förut, ett härvträ heter det på svenska. Det är som en pinne med två bågar på som är lite vridna. Och sen trär man på ett speciellt sätt på det här härvträt. Och sedan för att få antal meter så får du ta och räkna antal varv du har fått runt den här Niddy Noddyn. Och just min Niddy Noddy är 1,5 meter då. Så att då tar jag det antal varv som jag har här gånger 1,5. Och då vet jag hur många meter jag har. Och då vet jag också om det räcker, till exempel om man tittar på någon sjal kanske eller någonting. Har jag nu garn så det räcker till den sjalen, till det projektet. Så att det är jag färdig med. Men det här var några dagar sedan, men det har hängt här ute i växthuset. Och det är något fuktigt i luften faktiskt hela tiden. Så det är inte 100% torrt. Jag ska ta och hänga in den så att den torkar till lite granna. Det allra allra sista nu som jag tänkte att jag skulle visa er, så är det ett litet card- och spinnprojekt som jag har dratt igång. På den här stick- och spinnträffen på söndagen så var det en kvinna som satt och kardade härliga härliga Rolex. Hon blandade färgade lockar på ull ihop med en enfärgad fiber och så kardade hon ihop det här till härliga Rolex. Jag tog lite bild faktiskt, så att här kan ni se vad hon gjorde. Den här bilden är på hennes Rolex. En påse med såna här fluffiga Rolex. Och sen spann hon entrådiga härliga garner som blev jättefina. Inspirerad utav det så gick jag hem och satt med på altanen och började och göra
sådana rolag själv på karderna. Men jag berättade ju för er sist att jag hade precis köpt kardor och att jag inte alls, jag har knappt använt dem. Så det här var typ första gången som jag tog i dem. Och de är väldigt nya och sådär, och jag har ju inte någon bra teknik på det här heller. Men jag satt ju där och övade lite granna, och igår kväll var vi på en annan spinnträff i Bollebygd. Och då fick jag lite hjälp av min vän Kerstin som var där, och hon satt och gjorde lite rolag och jag kunde få spinna istället då, för det är mycket roligare. Så att jag tog och valde att spinna på den här sländan, och det är ju en topphängd slända. Och det fiber som vi har valt att använda, det är alpaka, och sen var det Gotlandslockar som är färgade, och det köpte jag i söndags då på stick- och spinnträffen. Och jag köpte lite olika karamellfärger där. Blått och grönt och gult och rosa och turkosa. Ja, det var lite olika färger i alla fall. Och jag har då valt att... dels så satt Kerstin, hon tyckte det var roligt att göra på karderna. Och då blir de lite mer i den här stilen. Fluffiga och luftiga. Sedan hade jag med mig min blending board och provade att göra lite Rolex också. Och då blir de ju lite mer som cigarrer kanske. Här är en med grönt i. Här är en med lite mer blått i. Och här är en med lite mer vinrött i. Det är lite mer den färgen som den klöverblomman, den här vinröda. Och jag har provspunnit här nu lite grann också då. Nu ser ni ju bara det yttersta lagret naturligtvis. Det var en tjej som var lite intresserad där och se hur kommer det bli när det blir klart. Och det är klart, det beror ju på vad man tvinnar ihop det med. Men det här är den tråden som är tvåtvinnad nu då. Jag bara tog den ena änden och vek den dubbel här. Och lät den liksom tvinna ihop sig med sig själv. Och då blir det en rätt så tunn tråd ändå när man spinner på sländan här. Men det här är ett jättemysigt projekt, och när jag satte igång med det här projektet på kvällen, när, ja, var det hagelkvällen som jag drog igång med det här också, så tänkte jag att jag kanske ska göra en sån här, eller sån här var det väl jag gjorde då på den kvällen. Man spinner en sån, gör en sån och spinner en sån varje kväll under semestern, så får man se vad det blir. Men igår kväll då när Kerstin satt och kunde göra såna här och jag bara fick sitta och spinna, så spann jag ju många många fler. Min den här själva sländan väger 65 gram. Och jag vägde hela klumpen igår kväll när jag kom hem, för att vi pratade lite om undra hur mycket man egentligen kan packa på den här innan det är dags att ge sig. Och någonstans, det var någon som sa där i alla fall igår kväll att ungefär dubbla mängden mot vad sländan väger. Vilket betyder att jag skulle kunna ha 130 gram på den här. Eller ja, nej, inte 130 gram garn. Men att liksom hela paketet skulle kunna väga 130 gram. Och den vägde 95 nu. Men jag är inte jättesugen på att ha så himla mycket mer på den här. För att jag känner att den blir liksom lite tung på något sätt. Och den här ljusa bottenfärgen här, det är ju ren alpaka. Och dels var de lite korta, och sedan har alpackan inte den här lanolinen och fettet och det här som liksom greppar ihop sig på ett bra sätt. Så att det går av lite grann när den börjar bli så här tung. Så att jag funderar på om jag ska nysta av det här på en nystepinne nu och så låta det vara ett nystan. Eller om jag ska spinna på 5 gram till, så vet jag att 100 gram med slända är varje sån här del då. Så kan man fortsätta på det nu. Så det känns som ett jättehärligt sommarprojekt att hålla på med. Och sitta och göra små rolags och spinna dem på slända. Och det var flera på spinnträffen igår som tyckte det såg så liksom trivsamt ut på något sätt. Det här att sitta och handkarda och handspinna. Så att man inspirerar varandra hela tiden. Så nu var de lite sugna på att rota fram lite sländor och börja att spinna lite slända. Och det är ju att spinna slända. Och vill man liksom det här hålla på och göra massproducera garn, då det är klart att du kan göra det på slända med, men då föredrar jag i alla fall att sätta mig vid spinnrocken. Men sådana här små projekt där man lurar hjärnan lite grann att det är inte så mycket, det är bara en rolag.
Men om jag ska sitta med ett helt ullhjul som väger 300 gram, då kanske jag får panik och inte ens orkar tänka tanken. Men det är i alla fall väldigt, väldigt trevligt. Och en del rollägg blir lite tomma på mitten och en del blir bättre. Så att man övar sig i allting, tänker jag, när man gör någonting. Det är aldrig bortkastad tid att hålla på med hantverkande. Jag tänker ofta på Zlatan som sa det, att det tar 1000 timmar att lära sig att behärska en, och han menade ju på en idrott då, men vilken grej som helst man börjar med, så får man räkna med att det tar några timmar att bli bra liksom på det. Så man ska inte räkna med att man ska kunna efter en kvälls övande, utan det är några kvällar. Det är några kvällar man får öva. Så hörni, nu känner jag i alla fall att jag är redo att ta farväl utav er. Jag har suttit här och jag tog bara in en kvist från jasminbusken, och det doftar ju fantastiskt. Och det här är ju den riktiga jasminen. Den blommar först i min trädgård, och sen har jag en jättestor buske med smultronjasmin. Och när den slår ut, då blir det hela trädgården doftar. Den här, det är så här, när man passerar busken så, det luktade gott där. Men när den andra slår ut, och den är också enormt stor, då doftar det i hela trädgården, och det är så fantastiskt. Så hörni, nu tycker jag att vi säger trevlig midsommar imorgon. Jag hoppas att ni kommer att få en härlig midsommar, vad ni än hittar på. Vi ska åka till Torpa Stenhus på dagen, har vi planerat, och sedan blir det en tur till Varberg på kvällen med ungdomarna här då. Eller ungdomarna, men ja. våra pojkar som vi har med oss här under midsommarafton. Så det är väl så vi har planerat i alla fall. Jag hoppas att ni har planerat någonting trevligt också. Glöm inte att kommentera nu om ni vill vara med på hönsestrick och hur ni känner inför hösten och så. Och jag blir alltid glad för kommentarer, och gärna en liten gilla och prenumerera om du inte har gjort det. Så finns jag också på Patreon och på Ko-fi om du vill vara med och stötta mitt arbete med den här kanalen. Ha nu en fin sommar, och så slutar jag med lite hagel här nu. Det var ju jättekonstigt. Ha det så bra. Hejdå!